Hej! Här sitter jag och jobbar hemifrån. Idag är det helt lagom varmt att sitta ute och solen gassar inte och det är jätteskönt att sitta ute och arbeta. Mitt mål har i flera år varit att få en inkomst via att jobba hemifrån och därför få ett friare liv. Så jag kan hålla på med mina hästar och min avel och resa och upptäcka nya och intressanta saker. Det som jag tycker är roligt. Jag har provat jättemånga metoder men ingenting har funkat jättebra. Efter några år, eller ganska många år i arbetslivet, så insåg jag att jag hade inte kommit ett dugg närmare mitt mål. Det här fria livet. Jag läste en bok som heter 4 timmars arbetsvecka. Arbeta mindre och lev mer av Timothy Ferris. Sen läste jag också Rich Dad Poor Dad av Robert Kiyosaki. De här böckerna påverkade mitt tankesätt väldigt mycket och jag insåg att jag måste och att jag kan påverka mitt liv. Att jag inte behövde följa de här gamla normerna att man ska utbilda sig för ett bra jobb och så ska man liksom leva för att ha en god pension. Det är ju inte säkert att den här goda pensionen kommer. Och varför inte leva under tiden? Varför jobba bort hela livet? Jag upptäckte att det fanns väldigt många möjligheter, många fler än vad jag trodde, via internetföretagande. Och det gjorde jag genom att jag fick en videoserie där en person som heter Stuart Ross berättade just om internetföretagande, hur man kan starta och skapa ett företag. Så kallat online business. Jag gick med på den här utbildningen och jag har nu startat mitt företag och kan jobba hemifrån och sitta ute en sån här skön dag. Ingen speciell dresscode. Ganska lugnt och harmoniskt där jag bor. Vissa vill jobba på stranden, någon annan vill sitta på ett café. Valet är helt fritt. Om du är intresserad av att lära dig mer om internetföretagande, då kan du registrera din mailadress här ja, det kommer upp en liten länk. Så skickar jag den här videoserien till dig, samma som jag fick, som hjälpte mig att ta steget att starta och driva ett internetföretag. Jag håller på att närma mig det här målet som jag har jobbat för i alla år. Och det känns jättebra. Jag är glad, utvilad, kan göra det som jag tycker är roligast. Time and money freedom. Ha en underbar dag. Hej då!